1357 matet B och 1352 matet A. Amir, Lise och Niklas arbetade tillsammans med en hemsida. Amir gjorde 2/3, så Amir gjorde 2/3. Det ska vara punkt där. Jag vet inte varför blev det så. Av arbetet Lise gjorde 1/4 av arbetet. Arbetet och Niklas resten. Vad blir det Niklas då? Ska vi titta på Niklas är en hel. En subtraherar med Amir och Lise. Så har vi en subtraherar med Amir är 2/3. Lise är 1/4. Så har vi en subtraherar med. Vad blir det? 12 då. Om vi förlänger den med 4. Med 4. Med 3. Med 3. Så har vi 8. Och därmed 3. Så har vi en subtraherar med 11. 12. Så det betyder att vi har 12. 12 subtraherar med 11. 12. Så Niklas gjorde inte så mycket. Vad blir det? 1/12 är Niklas. Det var frågan. Hur ska de fördela pengarna? Ja, de arbetade i 5 dagar och fick 12 000. Och då Amir skulle få 2/3 av 12 000. Så 12. Dividerar med 3, så har vi 2, multiplicerar med, det finns osynlig där, med 12 000, dividerar med 3. Så 12 dividerar med 3 är 4, så 4 000 multiplicerar med 2 är 8 000 för Amir. List får 1/4 av 12 000. Så synlig 1 där. Så har vi 12 000. Dividerar med 4. Så list får 3 000. Niklas däremot får bara 1/12 av 12 000. Så får han vara 1 000 då. Kronor. Dividerar man 12 000 med 12 så får man 1 000.